Idag har vi tagit oss ut till en båt och också kollat på lite Victron-grejer som vi har med oss här. Med mig idag också så har jag Henrik från Victron som ska visa lite hur man installerar lite olika produkter. Vilka produkter är det vi har med oss här idag då? Vi har en Smart Solar MPPT 7515. Smart Solar innebär att den har blåtandskommunikation. Det gör att den blir smart. 75, det är hur många volt som regulatorn kan ta emot ifrån solpanelerna. Det vill säga, om du har två solpaneler som är 12-voltspaneler så laddar de runt 20 volt styck. Och seriekopplar du dem så blir det 40 volt. Så då skulle den alltså i princip klara tre stycken 12-voltspaneler i serie. Så är det möjligt att både parallellkoppla och seriekoppla solcellspaneler till den här? Ja, det kan man absolut göra. Men nu har vi max 15 ampere som denna kan ladda med. Så att börjar du både parallell och seriekoppla så får du nog ta en större MPPT skulle jag säga. Just det. Ja, nej, men vi har ju räknat ut tidigare som sagt att de här solcellspanelerna kommer upp i max 10 ampere ungefär som mest. Vad som är väldigt slående när man har plockat loss den gamla regulatorn och ska sätta dit den nya, det är att det här är alltså en 10 amperes regulator och detta är en 15 amperes regulator. Och ändå så är storleken helt klart till Victronens fördel. Men man behöver ha lite marginal också i regulatorn, är det inte så? Ja, du behöver ju, framförallt så behöver du ha marginal på spänningen in. För att överspänning kan förstöra MPPT:n. Om du får en kraftig överspänning in så förstör du den. Däremot skulle du få för mycket kraft in så kommer denna reglera ner och aldrig ladda med mer än 15 ampere. Så du tappar ju effekt om du har för liten regulator. Men så länge solpanelen inte laddar mer än 15 ampere så kommer den att kunna hantera de 15 ampere. Ja, absolut. Absolut. Det som är viktigt att tänka på när man kopplar in en MPPT så här, det är att man kopplar in batteriet först. Alltså batterispänning innan man kopplar in panelen. För då känner MPPT:n av vilken batterispänning man jobbar med. Om man jobbar med 12, 24 eller 48 volt. Och på det sättet så ställer den in sig efter det. Så att nu kommer den här att känna, när vi sätter på säkringen här sen, så kommer den här att känna att okej, här är ett 12 volt system. Då blir jag en 12 volts regulator. Och sen var det här med blåtand också då. Du kan ju koppla den till telefonen då. Ja, precis. Just. Och sen, den här är också möjlig att koppla till Global Link. Ja, precis. Och då har vi två olika alternativ egentligen. Här har vi en liten bygling som man kan plocka bort. Då har vi en kontakt under, en VE-direktport. Och den kan man med kabel koppla in i Globalinken. Sen är denna även möjlig att koppla upp ett smart nätverk med Globalinken så att den pratar blåtand med Globalinken. All right. Och då skickar Globalink sen ut allt här till nätet, till någon... Till vår VRM-sida. Just det. Och då kommer man kunna följa allt som pågår i den här från var som helst i hela världen i princip. Ja, precis. Jajamän. Nu kopplar jag in solpanelen här. Ja, nu. Solpanelens plus och minus. Så att... Och nu såg vi att den blåa lampan började lysa. Det innebär att vi har kontakt med solpanelen och den laddar nu. När den blåa lampan lyser så betyder det att den bulkladdar. Det vill säga att den skickar på så mycket ström den bara kan till batterierna. Ja, då är vi klara med installationen då. Ja, den fysiska. Ja, tack så mycket för att ni har kollat och prenumerera gärna på vår YouTube-kanal.